Kulturnyheterna fortsätter sina kulturpolitiska utfrågningar här i Almedalen. Vi frågar de kulturpolitiska talespersonerna under respektive dag hur deras kulturpolitiska agenda ser ut för det närmaste året och inför valet, kanske i bästa fall. Igår var det Moderaterna, idag är det Vänsterpartiets tur. Välkommen Lars Ohly som är Vänsterpartiets kulturpolitiska talesperson. Tack. Hur går det med romanen? Inget vidare än så länge. Jag förskriver, tror jag man kan kalla det. Alltså, ja. Det jag skriver är ännu inte av den kvaliteten att jag skulle våga påstå att det är början på en bok. Men det kanske kan bli. Men du håller på i alla fall. Jag läste det någonstans. Ja, det gör jag. Ja. Okej. Okay. Jag har tagit intryck av Christer Nylander, folkpartisten, som har sagt att fler politiker borde skriva skönlitteratur. Just det, men det är skönlitteratur det handlar om. Ja, det är det. Ja. Ingen biografi eller memoarer eller något sånt. Okej. Okay. För jag tänkte på det att författare idag är ju ofta egenföretagare. De står utanför liksom den stora kulturpolitiska famnen. Hur tycker du att kulturpolitiken ska förhålla sig till de kulturskaparna? Framförallt så tror jag att när det gäller just författare så har vi en biblioteksverksamhet som vi måste värna. Därför att det är en av de viktigaste arenorna för att komma ut som författare. Det är att det finns möjligheter att låna och att det finns tillgängliga bibliotek där folk kan gå. Men jag tror att vi måste se det här lite vidare. E-böckerna ökar i omfattning. Man måste kunna låna e-böcker i större omfattning i framtiden. Mm. Och därför så bör vi ha digitala bibliotek. Men om vi tar kulturarbetare i allmänhet som jobbar utanför institutionerna och bidragssystemen. Så där. Hur ska kulturpolitiken förhålla sig till dem? Framförallt genom att se till att det finns arenor. Genom att se till att det finns publik för den kultur som de skapar. Sen finns det också stödformer och det finns också möjligheter, till exempel genom biblioteksstödet, att ge författare möjlighet att få åtminstone en liten del av månadsinkomsten garanterad när man ägnar sig åt sitt författande. Men framförallt att se till att arenorna finns där. I ert kulturpolitiska program Kulturkompassen från 2009 så läste jag citatet: vägra betrakta kulturskapare som företagare. Ska man sluta uppmuntra kulturskapare att driva företag, tycker du? Ja, det har varit en väldigt ensidig inriktning på att man ska bli entreprenörer. Och det har också tagit fokus från kulturskapandet många gånger, tror jag. Jag har mött många kulturskapare som själva säger det, att de har fått ägna sig åt administration och byråkrati istället för att få ägna sig åt kulturskapande. Och det är inget fel i att man vill vara företagare och att man vill ha F-skattesedel. Men kulturpolitiken har nästan gjort att man har blivit tvungen att vara det. Och det tycker jag är fel väg. Vi ska i större utsträckning se till att kulturskapare kan leva på sitt arbete utan att nödvändigtvis bilda eget företag. Men den borgerliga regeringen har ju sedan 2006 haft kulturdepartementet och drivit kulturpolitiken i just det här, bland annat. Riktningen att bli entreprenörer, man har infört det på olika utbildningar och så vidare, den sortens tänk. Det har ju ändå pågått i ganska många år nu. Skulle du vilja riva upp hela den liksom, tanke- och verksamheten? Ja, att den har hållit på länge är ju inte ett skäl till att det ska vara kvar. Nej, men det är många som har uppfostrats under de här åren, i den, alltså kulturarbetare som har uppfostrats i den skolan. Och många kulturarbetare har gjort emot sin vilja. De har tvingats in i ett system där den enda chansen att överleva som kulturarbetare och leva på sitt kulturskapande har varit att bilda ett eget företag. Och vi ska naturligtvis inte förbjuda någon att fortsätta ha sitt företag, och man ska naturligtvis kunna välja den vägen. Men kulturpolitiken ska inte ha inriktningen att vi i första hand ska tvinga folk att bli entreprenörer. Det ska ha inriktningen att kulturen har ett egenvärde. Och det tycker jag saknas idag. Idag ska all kultur vara en del av en tillväxt eller fylla något annat syfte. Och jag vill se en kultur som har ett egenvärde och som på egna ben ses som värdefull och som välfärd i samhället. Vi fick en fråga från en tittare här på just temat egenföretagare och kulturarbetare. Det är ju många som vittnar om att det är krångliga regler, svårt att kombinera med A-kassa, med deltidsarbete och så vidare. Vill ni göra någonting för att underlätta för dem? Ja, och det gäller inte bara kulturarbetare. Det gäller ju egenföretagare överhuvudtaget som ofta står utanför de trygghetssystem som man har som anställd i ett företag till exempel. Och där har vi många förslag på småföretagarområdet. Men sen menar jag att även de som inte arbetar som egenföretagare har idag mycket sämre villkor. A-kasseförsämringarna slog hårdare inom kultursektorn än inom någon annan sektor. Just därför att man sällan har de fasta långvariga anställningarna inom kultursektorn. Och så premierar man sig inte för A-kassa, så får man inte tillräckligt betalt när man är borta. Och då finns det någonting som heter allianserna. Och det gäller ju för scenkonst och för musiker. Och det finns möjligheter att där ha en anställning i botten som gör att man faktiskt får en liten betalning även när man inte är anställd på ett projekt eller har någon uppgift. Det tror jag vi ska utveckla mer. Jag vill gärna se en allians för bildkonstnärer till exempel. Kommer det vara lite svårare att hitta formerna för den, men jag tror definitivt vi ska försöka. I Kulturkompassen, det här programmet från 2009, så skriver ni också att
Kultur utgör i sig en motkraft till ett samhälle präglat av vinstmaximering. Vad ligger till grund för den tolkningen? Alltså, kommersialismen försöker att på något sätt lägga monopol över kulturen. Och det är ganska självklart så, därför att kan man tjäna pengar på kultur så försöker några att göra det. Och vi vill ju gärna att kultursektorn ska kunna tvärtom motverka kommersialismens negativa verkningar. Det var en skrivning som fanns i en gemensam kulturpolitik beslutad av 1975 års riksdag. Och vi vill ha tillbaka den, därför att vi ser att kulturen har ett annat värde än att ge lönsamhet i första hand. Så att en bieffekt, en bonuseffekt, det kan vara ifall kulturen också är lönsam. Och det vet vi att den kan vara. Men det är inte därför vi har kulturen. Men kulturen vilka är de där negativa verkningarna som ni vill återinföra då? Framförallt att det blir väldigt likriktat. De här udda kulturformerna, eller kulturformer som provocerar och som retar och som sticker ut, de får mycket svårare i en kommersialiserad kulturvärld att ta plats än de får ifall vi ser till att kulturen inte bara är styrd av kommersiella intressen. Men ni skriver också, jag tror du sa det nyss till och med, att kultur är och måste vara en obunden kraft som aldrig får underkastas ideologier. Går det verkligen ihop med att den samtidigt ska motverka kommersialismens? Ja, det är inte så att den därmed tar ställning för någon ideologi, utan vad den tar ställning för, det är kulturens egen värde. Och det menar jag, den ideologin, den ska kulturen ta ställning för. Kulturen har ett värde som går bortom den snäva lönsamheten. Men den ska ändå användas som ett verktyg för att motverka kommersialismen? Nej, det är snarare så att vi ser till att den inte behöver underordnas kommersialismen i alla delar. Det finns ju kommersiell kultur som är utmärkt och som jag också med nöje tar del av. Men det finns mängder av kultur som inte skulle fungera ifall vi överlät åt marknaden att helt bestämma vilken kultur som ska finnas. Och det är där jag menar att dagens kulturpolitik leder fel. Kulturministern hörde jag igår säga att stolt att Sverige till skillnad från många andra europeiska länder har höjt sin kulturbudget. Det pågår ju ekonomisk kris runt om oss. Och hon var väldigt stolt över det. Är inte det en positiv sak? Är inte du också nöjd med den utvecklingen? Jo, och lite grann så får jag låta gnällig nu då. Därför att vi har ett grannland, Norge, som har på 10 år kommer de att fördubbla sin kulturbudget. Och de kallar det för kulturlyftet. Och det är klart att allting handlar inte om pengar, men mycket handlar om just det, att resurser måste till för att kultursektorn ska växa. Ni vill ju höja kulturbudgeten med, om jag fick det rätt här, med 371 miljoner kronor över regeringens bud. Hur ska ni ha råd med allt det där? Ja, vi kommer nog att komma lite längre än så när vi går till val. På nästa mandatperiod så menar jag att vi måste diskutera i miljardsummor hur mycket mer vi måste lägga på kulturen. Och det är klart att det kommer att få prioriteras jämfört med andra utgifter. Men den viktigaste inkomstskillnaden gentemot regeringen är att de har sänkt skatten med 120 miljarder. Och då är det klart att det också blir mindre att satsa på kultur. Är det ett vallöfte jag just hörde? Ja, vi har inte formulerat valprogrammet för kulturen ännu, men jag kommer att strida hårt inom Vänsterpartiet för att vi ska stå för ett kulturlyft enligt norsk modell. Och vi kommer inte att kopiera den, men vi kommer att ta väldigt mycket inspiration ifrån den för att se till att kulturen får större möjligheter att verka i svenska samhället. Sist då, igår var det stor fest här i Almedalen med politiker, politiska journalister, meningsmotståndare, alla huller om buller och sådär. Var du där? Nej. Hur ser du på den här? Det kommer ju ofta kritik mot Almedalen då, till exempel, om att man frotterar sig med varandra. Hur ser du på den kritiken? Inte särskilt allvarligt. Det här är ett fantastiskt pågående demokratiskt samtal under en vecka. Jag är stolt över Almedalen. Jag är glad över att vara här. Och jag träffar naturligtvis mängder av människor under de här dagarna. Och de allra flesta kontakterna är fantastiskt bra. Och sådana jag inte skulle ha haft om inte Almedalen fanns. Du sågs ju dansa i ett videoklipp tillsammans med meningsmotståndare Per Schlingmann, Anna Maria Corazza Bildt och så vidare till Gangnam Style-låten. Det kritiserades ju en del och den här diskussionen uppkom ju då. Tog du med dig någonting från den diskussionen? Alltså det är väldigt viktigt att vi har en rågång så att vi inte blir någon sorts sammanblandad massa i allmänhetens ögon. Men den risken finns inte vad det gäller mig. Jag håller mig för det mesta väldigt långt ifrån den här typen av kotterier, så jag känner mig inte särskilt påhoppad av det. Tack så mycket, Lars Ohly, Vänsterpartiets kulturpolitiska talesperson, för att du kom hit.